Hej, hej, Boel Meijer här. Ja, och jag har strumpbyxor med mig därför att då verkar man normal. Och sedan så har jag smink med mig för då verkar man knullbar. Och jag ska knulla rensade med dig och ur kroppen, ja. Och sen så har jag också klängliljan med mig. Och det här, det ska man kunna knarka, men ja, hur ska jag knarka det här då? Ska jag röka det då helt enkelt? Eller kanske knulla in en tepåse då? Eller, bara beta. Ja, huvudsaken är ju att jag blir duktigt påtänd. Ja, nej, jag orkar inte gå omkring med det här. Jag har aldrig knarkat mer nu. Och Rajsa, hon klarar inte att krysta ur sig den enkla sanningen att vi älskar varandra. Och Greger, han sitter bara och löser kakuro hela dagarna. Så att, vad spelar det för roll? Varför skulle inte jag kunna få knulla och knarka då om inte det gör någon som helst skillnad för någon enda människa? Ja, mina barn förstås. Men det är ju inte meningen att de ska vara grindvakter mot min undergång. Nej, de har ju nog med att förhindra sin egen undergång. Med att ordna lägenheter och sådant. Jag är alltså litteraturintresserad och jag har faktiskt redan sett en författare ombord på båten i bokshoppen som då är tillfälligt inklämd mellan sprit- och leksaksshoppen. Ja, det är en författarinna som har inåtvinklade tänder och vidsträckta ögonvitor. En kvinna som mest skriver släktkrönikor och vindlande berättelser ifrån Amsterdam och ifrån Prag. Och ja, ofta om åldrade författare med kuk som förälskar sig i unga litteraturstudenter då med fitta. Och litteraturstudenterna, de håller lekfullt för författarnas ögon bakifrån varvid författarna, de blir gramse och ryker till. Och sedan så, ja, detta det framprovocerar ju då tåreflöden hos litteraturstudenterna. Men ja, det blir ju sen knullande och frukostar bestående av baguetter och jordgubbar och upprörda föräldrar och exhustrur och ja, hetsiga samtal på flygplatser och självmordsförsök och det hela det avslutas ju då med en högtravande epilog. Kanske med den numera döende litteraturstudentens vuxna dotter som berättarröst. Ja, dessa böcker de har ju renderat sin författare en stor lägenhet med sjöutsikt och jag har faktiskt sett bilder inifrån den lägenheten i tidskriften Läslust. Ja, författarinnan hon har en make som enligt artikeln smyger förbi som en katt. Hon har även barn som inte stökar ner i lägenheten. Nej, de spelar cello. Och bäst trivs författaren att sitta på sin inglasade balkong varifrån hon kan åse Stockholms inlopp och det smutsiga lustmordet på Slussen medan hon funderar över vad hennes nästa roman ska handla om. Ja, kanske en äldre bildkonstnär som förälskar sig i en ung konststudent. Och konststudenten, hon håller för hans ögon bakifrån just när han står och målar. Och då blir han gramse och ryker till. Nej, jag står inte ut med den författaren. Nej, hörni. Nej, jag skulle vilja.